Honored delegates, ladies and gentlemen, we meet here in an hour of grief and challenge. Dag Hammarskjöld is dead, but the United Nations lives. His tragedy is deep in our heart, but the tasks for which he died are at the top of our agenda. A noble servant of peace is gone, but the quest for peace lies before us. Dag Hammarskjöld blev en av de internationellt sett mest kända svenskarna i modern tid. Hans insatser som Förenta Nationernas generalsekreterare under åren 1953-1961 tjänar alltjämt som ledsagande för organisationens arbete. Den tragiska och mytomsbundna flygkraschen i Ndola den 18 september 1961 kom att föra honom tillbaka till sin ungdomsstad, Uppsala, där han ligger begravd på den gamla kyrkogården, endast några hundra meter från den plats där han tillbringade större delen av sin uppväxt, på Uppsala slott. Det här är berättelsen om Dag Hammarskjölds Uppsala tid, från barndom till universitetsexamen. The world in which I grew up was dominated by principles and ideals of a time far from ours, and, as it may seem, far removed from the problems facing a man of the middle of the 20th century. However, my way has not meant a departure from those ideals. On the contrary, a never-abandoned effort, frankly and squarely, to build up a personal belief in the light of experience and honest thinking has led me to recognize and endorse, unreservedly, those very beliefs which once were handed down to me. Dag Hammarskjölds far, Hjalmar Hammarskjöld, professor, hovrättspresident, landshövding, statsminister, internationellt anlitad folkrättsexpert och ledamot i den svenska akademin. Han var enligt ryktet en auktoritär och intellektuellt kylig människa, dock med en obändig vilja och stor yrkesmässig sakkunnighet. Dag Hammarskjölds mor, Agnes Hammarskjöld, var av nästan motsatt natur. Hon var sällskaplig och socialt mycket aktiv, omtänksam och varm. Hjalmar och Agnes Hammarskjöld träffades i Uppsala i slutet av 1880-talet. Paret fick fyra pojkar, Bo, Åke, Sten och Dag, som var den yngste i skaran. Han föddes den 29 juli 1905 i Jönköping, där familjen tillfälligt bodde då. Agnes knöt särskilt starka band till Dag, en nära relation som skulle vara så länge hon levde. Hjalmar, frun Agnes samt sönerna flyttade till Uppsala år 1907, då Dag var 2 år gammal. Hjalmar tillträdde som landshövding och residensbostaden Uppsala slott kom att bli Dags hem under barn- och ungdomsåren. Från sitt pojkrumsfönster i slottets norra torn hade han utsikt över Slottsbacken, Botaniska trädgården och Carolina Rediviva. Härifrån kunde han som ingen annan bevittna hur staden levde och förändrades genom årscyklerna. Slottet, med sin rika historia och anor från 1500-talet, var givetvis en inspirerande och spännande miljö att växa upp i. Men det var också en isolerad plats i förhållande till resten av staden. I berättelsen Slottsbacken, där Dag Hammarskjöld själv reflekterar över sin barndomsmiljöer, beskriver han känslan av att förenas med folket vid tillfällen som Valborg och nyår, då Slottsbacken och borggården invaderades av Uppsalaborna. Till slut kommer Valborgsmässoafton, slättens och stadens egen nyårsfest. Röken från bålen drar i skymningen sina band över slätten. Mot aftonen myllrar backen av folk,
och när studenttåget efter nioklämpningen når norra tornet står leden täta. Sången stiger. Det traditionella talet varieras ånyo. Snart ligger kullen återöde, vänd i tystnad mot det kommande. Trädgården på slottets östra sida samt den vildvuxna slottsbacken nedanför blev Dags lekplats såväl sommar som vinter. Här väcktes ett passionerat intresse för växt- och djurlivet. Dag lärde sig tidigt latinska namn och biologiska termer och han samlade växter och insekter med vetenskaplig noggrannhet. Carl von Linné var redan i unga år en stor inspirationskälla och förebild. Och intresset för flora och fauna följde honom långt upp i vuxen ålder, då han ofta begav sig ut i naturen på fotvandringar och bergsbestigningar. På slottets motsatta sida, bortom botaniska trädgården på Villavägen 3 i stadsdelen Kåbo, ligger en av Uppsalas äldsta trävillor, Villa Tomtebo. Här gick Dag, liksom den äldre brodern Sten, i förberedande privat skola från 6 års ålder. Deras lärare var den erkänt goda pedagogen Hildur Axelsson, tant Hildur kallad, och undervisningen präglades av hennes djupa kristna tro med böner och bibelläsning. Sönerna Hammarskjöld fick på många sätt en traditionellt kristen uppfostran, inte bara i skolan. Dag följde med mamma Agnes till kyrkan varje söndag och man umgicks flitigt med ärkebiskopen Nathan Söderbloms familj. From scholars and clergymen on my mother's side, I inherited a belief that, in the very radical sense of the Gospels, all men were equals as children of God and should be met and treated by us as our masters in God. Villa Tomtebo är idag en privat bostad, men är till det yttre i det närmaste helt bevarad. Under åren 1914-1917 bodde familjen Hammarskjöld i Stockholm, då fadern Hjalmar under början av första världskriget var statsminister. Den hårda ransonering som kontrollerades av regeringen och drabbade folket ledde till att uttrycket hungersköld myntades. Dag och hans bröder fick under den här tiden leva med att ha en far som var i mycket utsatt position och nära på hatad av vissa delar av befolkningen. Till hösten 1916 flyttade Dag tillbaka till slottet och han började i Uppsala högre allmänna läroverk, i våra dagar kallad katedralskolan. Här hade även Hjalmar gått och det var starten på en studiebana där Dag på många sätt skulle gå i sin fars fotspår. Under de 7 läroverksåren mötte Dag ett nytt och berikande spektrum av människor med olika social bakgrund och kunskap. Klasskamrater har vittnat om Dags personlighet under den här tiden. Hjälpsam och lojal, men samtidigt reserverad och betraktande. Han har i brev och skrifter själv beskrivit sin roll bland de jämnåriga med en känsla av utanförskap och han anger social klasstillhörighet som en av orsakerna. Även om man höll masken utåt bekymrade det honom djupt att inte vara delaktig i gemenskapen. Han insåg också att ha hungersköld som far inte saknade betydelse för hur han bemöttes av människor från andra sociala grupper. Han skötte dock skolarbetet prickfritt och Dag var bäst i klassen termin efter termin. De lyckade resultaten var en frukt av genuint intresse snarare än av envist studerande. Våren 1923 tog Dag studenten med lysande betyg. Fadern Hjalmar lär enligt en anekdot ha kastat ett öga på sonens betyg och därpå fällt kommentaren: Åkes var bättre, vilket var ett hårt slag för Dag. Det är emellertid också känt att Hjalmar lär ha sagt att om jag hade haft Dags huvud skulle det kunna blivit någonting av mig. Den anrika katedralskolan har senare byggts ut i flera etapper, men huvudbyggnaden står fortfarande intakt med sitt ursprungliga utseende.
Redan hösten 1923, direkt efter studenten, inledde Dag sina universitetsstudier i Uppsala. Efterhand lättade ensamhetskänslorna något. Dag utvecklade en nära vänskap med ett fåtal studiekamrater och ägnade med dessa en hel del tid åt filosofiska diskussioner under långa promenader, ofta i stadsstråken längs Fyrisån. Liksom sin far och sina äldre bröder skrev Dag in sig vid Upplands Nation. Han var ingen hängiven anhängare av de studentikosa äventyren, men i kraft av sitt namn och sina anor utnämndes Dag Hammarskjöld till första kurator våren 1929. I denna roll gjorde Dag sitt första offentliga framträdande med ett mycket uppskattat högtidstal. Trots att det blev en blott 2 månader lång session förändrades under kuratorstiden Dags inställning till studentlivet. Han tog mycket seriöst på ledarrollen och fann stor glädje i umgänget med de studenter som i humorns och lättjans tecken seglade en bit utanför den intellektuella ram han själv mestadels befann sig i. Upplands Nation fyller i princip samma funktion idag som på Hammarskjölds tid. Och i likhet med övriga gamla nationsbyggnader i Uppsala har man undkommit olyckliga tidsanpassade ansiktslyftningar. Bo Beskows Hammarskjöld-porträtt hänger på en hedersplats i pubben på övervåningen. Dag Hammarskjölds universitetsstudier gick i rask takt. Han läste romanska språk, praktisk filosofi och nationalekonomi och nådde på 2,5 år en fil. kand. Efter en terminsvistelse i England på Cambridge University återvände han till Uppsala för att läsa juridik. Och när detta på rekordtid var avklarat, hösten 1930, flyttade hela familjen Hammarskjöld från Uppsala slott till Stockholm, där Dag skulle inleda sin yrkesbana. Han återvände vid enstaka tillfällen till Uppsala. Bland annat gjorde han en resa hit 1953, strax innan han for till New York för att ta sig an uppgiften som Förenta Nationernas generalsekreterare. From generations of soldiers and government officials on my father's side, I inherited a belief that no life was more satisfactory than one of selfless service to your country or humanity. I, Dag Hammarskjöld, solemnly swear to exercise in all loyalty, discretion and conscience the functions entrusted. Hammarskjöld lyckades effektivisera den tröga FN-organisationen, något som gav ämbetet som FN:s generalsekreterare en helt ny auktoritet. Hans tysta diplomati vann stor respekt och i sina förhandlingsuppdrag följde han en neutral linje och betonade FNs uppgift att skydda även de små staterna gentemot stormakterna. Hammarskjöld utformade FNs mandat att inrätta en fredsbevarande styrka, ett instrument som har blivit ett bestående inslag i FNs krishantering. Den 18 september 1961 omkom Dag Hammarskjöld i en flygkrasch under ett FN-uppdrag då han skulle förhandla om vapenvila i det rådande inbördeskriget i Kongo. Dag Hammarskjöld tilldelades postumt Nobels fredspris 1961. Uppsala idag, 50 år efter hans död, bär många minnen av Dag Hammarskjöld. Dels i form av alla de platser och miljöer där han som ung verkat och vistats, men även i spåren av hans arbetsinsatser utanför Sveriges gränser. Arvet efter hans ämbetes gärningar förvaltas bland annat av Dag Hammarskjölds minnesfond, vars arbete fokuserar kring frågor som är aktuella för Förenta Nationerna idag. Fonden har sitt säte i Geijersgården på Övre Slottsgatan, alldeles intill Carolina Rediviva. Här börjar också Dag Hammarskjölds väg, tidigare kallad Stockholmsvägen, en 7 kilometer lång raksträcka som leder ut till stadens yttersta södra infart vid Flottsund. Namnbytet skedde efter Hammarskjölds död för att hedra hans minne. Dag Hammarskjöld-biblioteket grundades 1966
och är ett specialbibliotek inom Uppsala universitet med inriktning på internationella relationer. Här finns bland annat kompletta samlingar av FN-dokument och rapporter samt ett rum med litteratur med direkt anknytning till Dag Hammarskjöld själv. Slottet är ännu idag liksom på Hammarskjölds tid landshövdingens bostad. Här ryms numera även Uppsalas konstmuseum, Fredsmuseet, där Dag Hammarskjöld har en central roll, samt utställningen Vasaborgen. Rikssalen tjänade faktiskt som torkrum för tvätt då Dag Hammarskjöld bodde här. Idag är det Uppsalas pampigaste festvåning. Slottsbacken är fortfarande både öppet parklik och frodigt bevuxen. Och Uppsalabornas tradition att vid särskilda högtider ta den i besittning är lika stark som förr.